Exxon Sikiracha, årets första träningsmatch på hemmaplan mot Halmstad. Slutresultat 4-0 till Halmstad. Hur kändes matchen? Det kändes bra faktiskt, men det var lite tufft. Man sa att de var lite mer fysiska än oss. Men annars kändes det bra. Det är sånt motstånd man vill möta. Ni kände av att det var skilde två divisioner mellan lagen? Ja, alltså jag tyckte vi stod emot bra. Det enda skillnaden var att de var starkare. Annars tyckte jag att vi gjorde det bra ifrån oss. Vad är ni mest nöjda med idag? Jag tycker vi är med, ja, nog att ja, vi höll bra. Alltså, vi gjorde det bra tillsammans. Vi har ju 7 spelare borta och ändå så står vi bra emot Halmstad som nu ska spela Allsvenskan. Så jag tycker vi gjorde det bra. Du spelar längst fram idag tillsammans med Daniel Jovanovic. Hur kändes du att testa på det? Ja, vi körde lite mer. Det var jag samman under Bato. Men det var ju samma, så vi skiftade ju där uppe. Men ja, jag har spelat där tidigare så jag kan. Var trivs du bäst i laget? Jag trivs ju bäst som mitten, central, offensiv, defensiv. Det kvittar där. Du gjorde ett mål också som blev avblöst för offside. Och ja, var inblandad i lite annat också där framme. Hur tyckte du att det kändes? Det kändes bra faktiskt. Det var synd att det var offside där. För det hade varit fint annars. Men ja, är det offside så är det. Hur många mål blir det i TFF-tröjan i år? Jag siktar på 8. Precis som ditt nummer på ryggen. Precis, det är det.